Hej prins. Hej. Hur är det? Är det skönt att vara på Är det kul att vara på Gotland? Nu är vi framme äntligen. Får jag den? Mm, tack, tack. Vilken fin sten. Tack en och. Ska vi få se här. Så här, en supermysig uteplats. Sitta och äta. Där nere i havet, precis. Mamma! Hej prins! Ja, Enok, jag ska bara gå in och filma lite. Och här! Här är min älskade farmor. Kom med en kamera och helt oförberett här. Mamma! Ja? Mamma! Ja, prinsess? Kan jag få låna din telefon och kolla på Bomba sen? Nej, vet du, det enda du får kolla på den här resan, det är det som är på barnkanalen. För nu ska vi ha mys här. Nästan bara skärmfritt och umgås och ha det superhärligt. Men nu vart det lite skärm för att de här har kaosat hela resan. Hallå, mamma! Ja. Nej, jag har bara den här. Det är ju lite dåligt, det är klart. Nej, men alltså, om du kollar ut. Det är så underbart där ute. Va? Det är så härligt ute. Vi behöver inte sitta framför tvn. Det är alla. Ja. Är det där? Det är jättegul. Precis, haft lite melon. Här ska jag bädda och fixa. Här ska jag barnen sova. Så gosigt. Och här inne är duschen. Sen här har vi handlat lite gott för resan. Här har jag fyllt på med, lagt fram lite god frukt. Jag är Enok, här är köket. Jag är Enok, jag kommer prins. Ja. Hej. Jag vill, om du vill ha Tinny får du komma in. Kom då. Här inne är toan, också supermysigt. Mm. Så skönt att vara här, alltså det var tufft att resa med båda barnen själv, men det gick jättebra. Handlingen, vad säger du om den farmor? Gick den bra? Den gick bra, i alla fall för mig. Ja, men båda barnen var rätt så oroliga, säkert trötta. Jag lärde ostmacka. Ja, men du har redan fått flera ostmackor precis. Vill ha en ostmacka till? Eller var det därför du var så arg? Ja. Vill du ha en till ostmacka? Ja. Okej. Jag vill sitta här och äta ostmacka. Okej. Nu är vi ute här med örtgumman Anita. Ja, och här ska vi titta på blåsippor som inte vet att blåsippor är blå. Ja. Utan de är vita istället. Titta här. Titta. Så häftigt. Mm. Ja. Du har en liten bebis med ryggen, exakt. Du får somna där om du vill. Vill du göra det? Jag vill göra det själv. Ja, han tog av sig. Skönt var barfota prins. Fläsk, fläsk. Den här platsen betyder väldigt mycket för mig, för att när jag var barn så åkte vi hit till exakt den här platsen. För han som hyr ut stugorna har på sin tomt en större stuga också. Där jag och mina syskon och föräldrar fick plats, och så brukade min farmor vara i den här lilla stugan. Så många mysiga sommarminnen kommer tillbaks. Pappa är sjuk, så det är spöken på honom.
Vad jag trodde skulle bli en väldigt lugn och harmonisk Gotlandsvistelse resulterade i att barnen blev väldigt sjuka i feber och var uppe hela nätterna. Så jag valde att inte filma på flera dagar. God morgon! God morgon! Vad dricker du för något? Jag kommer inte ihåg vad det är. Vetegräs. Vetegräs, men ja, det smakar gräs. Ja. Skål, klorofyll. Och ni sitter här och käkar frukost. Gott. Och ge dem till Nunu. Nunu, just det. Det är Enochs namn till gammelfarmor, Nunu. Oj, mamma. Ja. Vi vet. Nu lite meloner. Så får Nuno äta upp det här? Ja. Vad snällt av er. Jag lite har. Nuno ska äta upp dem. Jo. Hej, Nuno. Hej, Enoch. Får jag den av dig? Tack. Ja. Och det här då? Oj, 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 så mycket. Men... ja, du äter lite till. Det är bra. Det. Efter att barnen hade ätit frukost så smet jag och Enoch ut på en liten löprunda. Hej prins. Hör du fåglarna sjunger då till oss nu på morgonen? Ja. Varsågod prins. Ska vi plocka en till lucia i fatta? Så blir hon jätteglad sen. Till min prinsessa. Kolla så mycket ramslök som växer längs vägkanten. Alltså, hur nice. Vad har du för något, Enoch? En massa ros. Oj, frosigt. Det här är en av mina favoritblommor. Jag älskar maskrosor. De är så vackra, de ser ut som en glad sol som strålar och de är supernyttiga att äta. Både bladen, rötterna, skälken och självaste blomman. Göra te på, ha i sallader, pynta bakverk med. Jag älskar maskrosor. Gillar ni maskrosor? Och vad brukar ni göra med dem? Skriv ner i kommentarerna. Mina fellow maskrosfans. Då säger vi tack till de här blommorna igen för att vi får plocka dem och göra te på dem. Där. Det här är verkligen en själsplats för mig. Havet, Gotland, tidig sommar. Kom ihåg att påminna er själva om det ni har och det ni är tacksamma för. Jag är så tacksam för min och min familjs hälsa. Jag är tacksam för mina barn, för mina föräldrar, för min farmor, för Solomons föräldrar, för Solomon. Att alla vi mår bra och lever och får vara här och uppleva och lära oss. Det är viktigt att grunda sig själv, så nu tar jag på marken och stöter på din hand. Så när det blir en massa som står till tillräckligt så fint. Ja, vatten där. Hur mycket vatten som helst. Va? Till gammel farmor och Osiris. Varsin vitsippa. Har du plockat blommor åt mig? Ja. Mm. Tack så väldigt mycket. Varsågod. Frukost på
Baksidan, vet du, vi kan nog ta av din jacka in och det är så himla varmt ute. Varmt. Ja, du kan ta äpple. Okej. Den. Ja, det är en... mamma. Banan, gott. Vet du, nu har du lite näsblod och annat kladder. Nu så ska jag göra tabulé. Vi ska ut på äventyr, eller hur barn? Ja. Så ni får med lite mackor och frukt. Och jag och gammal farmor ska äta tabulé med quinoa. Mamma, alltså, och där, ja. Kan jag få köra och klara dig? Ja, vi tar med dem. Så det är frys. Men jag tar med chokladdadlar så får du äta det sen. Men i alla fall, det här är den godaste persiljan jag ätit. Jag köpte den på någon hälsokostaffär. Den är ekologisk och den är så god. Alltså det är, den är bara god att äta. Och till det så har vi, köpte jag gotländska, ja, det är en timer. Gotländska tomater. Så det blir en... lite så här typ närproducerad tabulé rätt så mycket, förutom quinoa då. Ta med mig lite hemifrån. Rosa salt. Ja, men det är en industri, de tjänar ju pengar på det också. Vilken busig klocka. Ska vi lite ramslök i tabulén också. En gul lök. Och pressa citron. Och sen har jag i lite rosa salt. Så är vår sallad fixad och klar. Vi ska ha så mysigt nu, hörni. Var är oss i natten? Äventyr, ut på tur, aldrig sur. Är det lövsångar som sjunger? Ja, så säger så här, snälla mamma, får jag gå på bio ikväll? Mm-hmm. Och så svarar Bo Finke, ska du ut och ränna nu igen? Hittar du nyckelpiga, Osiris? Trampa inte på den. Nej, jag ska inte trampa. Oj, nu får du önska dig något. Ja. Mamma. Mm? Jag är någonting i den figurväg. Jag är bara glad i den figurväg. Visst är det fint idag? Ja, nu är jag lite pinkig. Det är gul paprika. Det är ingen paprika. Nej, det är gula, vad är det? Tomat. Det var gula och röda tomater. Ja. Och jag ska också kasta stenar. Jag ska kasta macka. Så pappa är bra för det där. Ja, jag förstår det. Han kan ju kasta det i många skutt som helst. Into the chest and let go. Like a wing. Make it circle. No pain.
Du lyckades hålla andan i 1 minut och 15 sekunder. Jaha, jättebra. Ja, det är imponerande. Första rundan då var det ungefär 45 sekunder. Sen på tredje då klarade du 1 minut och 15. Nästa gång blir det en timme. En timme? 1 minut och 30 sekunder. Ja. Nästa gång. Ja, det är klart alltså. Det är början av maj liksom. Jag tror det är... Ja, jag kommer. Typ 4-5 maj då, något sånt. Oh my god. Jag vet inte om ni ser, men det är en rocka som simmar under. Gud vad sjukt. Från den vägen. Shit vad sjukt. Inte en rocka, vad heter den där? En sån här platt fisk. Shit vad sjukt. Ursäkta mig Mr. Fisk. Får jag se dig? Var tog du vägen? Den där sköna känslan, ni vet, när man har varit i kallbadet och hela kroppen vibrerar. Ja, Siris! Du gillar inte kallt, nej. Jag tycker om efteråt, det tycker jag att det är en väldigt skön känsla efter man kallbadat. Då känner jag mig jättelycklig och varm typ. Jag frågade farmor här vad det var för fisk och det var en flundra såklart. Det var bara jag hade glömt bort ordet. Och hon sa att man kan köpa rökt flundra här på Gotland. Inte för att jag äter fisk, men... Ja, ah, vilka fina. Jag ska inte filma dig nu för du är naken. Sen blev det lite mellanmål. Vindruvor, linskakor med mosad avokado, ramslök, gotländsk tomat, rosa salt och svartpeppar. Kolla mitt gulliga bokmärke som jag fick av Solomon. Den här boken som Nicole Lapera har skrivit är väldigt intressant. Jag läste hennes bok innan, How to do the work. Många av er känner säkert igen henne på Instagram och YouTube som The Holistic Psychologist. Just nu jobbar jag på att läka mycket mig själv så att jag kan få mer givande och djupa relationer. För jag har mycket trauman som sitter djupt i mig fortfarande från min uppväxt, så att jag har väldigt svårt att komma människor nära många gånger. Och när jag har lite tuffare perioder då stänger jag folk utom mig och går in i mig själv. Alltså vilket väder. Går här barfota. Lyssnar på fågelkvitter. Alltså idag är första dagen sen jag kom hit som jag bara kan andas och bara ta det lugnt, för lilla prinsessan har hamnat i någon fas. Hon är jättetrotsig, skriker och alltså hon är verkligen, alltså om inte hon får som hon vill då går hon loss. Alltså hon går, det spelar ingen roll om det är bland folk, alltså hon skriker och hon, ja det är på en annan nivå. Och sen stackars Enoch hade feber alla nätter och legat och gråtit på nätterna för han var sjuk. Men nu börjar det lätta upp och life is good. Igår så var jag på uppkörning här i Visby. För det fanns inga tider omkring där vi bor. Och jag kände bara sån stress här. Nej men jag kommer inte hinna få körkort innan vi flyttar till Portugal. Och det är så här panik för att huset ligger liksom på en typ kulle. Så jag hade blivit så låst om Solomon åker iväg på något här jobbgrejer och jag inte kan liksom ta mig därifrån. För man måste åka bil ganska länge för att komma bort från bergen eller typ kullarna. Ja men ni fattar, jag hade känt mig isolerad på ett berg utan körkort. Inte kunna göra någonting, handla, alltså ens ta mig till en ny plats typ, utan att behöva gå i en timme typ. Nej men ja,
Så jag gjorde uppkörning här i Visby. Jag har aldrig kört bil här. Och jag hade inte sovit någonting på natten. För Enoch hade ju feber och vaknade hela tiden. Så jag kom dit bara. Bara så du vet, jag har aldrig kört bil här i Gotland. Och hon bara okej. Och jag klarar det. Jag har körkort. Äntligen. Jag är så glad att Solomon och hans mamma tjatar mig. De bara, jo kom igen, gör uppkörning där. För där fanns det massa tider på i Visby. Du kommer klara det Melina, gör det bara. Jag bara, nej det är ingen idé. Alltså, skitläskig, jag har aldrig kört här liksom. Och det gick bra. Så jag är så glad och taggad att det gick vägen. Efteråt så firade vi med jättegod mat på den här veganska café / restaurangen Mirels. Tror jag, Mirels. Och även om det var en kämpig vistelse där med en väldigt skrikig donna så var det jättegod mat. Jag tog någon sån här nudelsalladgrej och sen någon sån här raw citronbakelse och en amazing... Hej Siris! Och en amazing matcha latte. Och barnen fick pannkakor och så. Alltså det var jättegott. Så det rekommenderar jag om ni vill käka veganskt här i Visby. Nu gör en prinsessa mig sällskap här. Vi ska läsa en saga. Pippi Långstrump och Sagan och Dada och Sittar. Mm. Jag ska kolla vilken du vill börja med. Hur ska jag... Den här. Vill du den? Okej. Okay. Visst kan Lotta cykla. Jag kan visst cykla, skrek Lotta. Hon var knappt 5 år, Lotta. Hon kunde faktiskt inte cykla. Inte ens i smyg. Enoch är lite hungrig, orolig och sjuk. Oj, ja. Jag ska visa här, Enoch, vad jag köpt till dig. Jag har köpt orange paprika. Det tycker du om. Det är gott. Jag ska ta bort plasten så kan du få äta på det. Sen ska jag göra en sallad med Enoch och min fan här. Ja, och du vill få paprika först, eller hur? Ett tips till er som har barn som inte gillar paprika. Mina äter inte röd paprika eller grön paprika, men orange paprika tycker båda om. Och det upptäckte jag för några veckor sedan. Så testa orange paprika, för den är faktiskt jättegod. Och Siris, Enoch har med sig en liten paprikabit till dig här. Varsågod. Man får liksom hitta de grönsakerna som barnen gillar och ge dem det i överflöd liksom. Man ska inte vara hård mot barnen om de inte äter någonting. Det är bara att släppa det och ge dem någonting annat som de gillar. Gud, jag blir rosiga kinderna idag efter solen. Vi var ute i över 4,5 timmar. Det var så skönt. Alltså, I love being in the nature. Här står jag i mitt eminenta kök. Sallad blir sån här salladsmix och typ en sån här kolmix i botten. Så ni ser morot, vitkål, rödkål. Jättegott. Och sen ramslök kommer jag klippa i. Såna här, rädisor, gurka. Och sen här har vi råris. Med en sån här jättegod indisk kokosgryta. Med curry och röda linser och körsbärstomat. Det är lite rester från häromdagen. Det är väldigt tacksam mat, för det är enkel att göra, billig och barnen tycker om den. Supergod middag. Amazing sallad. Alltså jag lever för sallader. Yum yum in my tum-tum. Jo. Sitter vi här i kvällssolen och njuter. Vad säger du om dagen då? Den har varit. Jag ligger vid sidan av dig. Nej, jag kan inte när du är naken, Siris. Nej, just det. Nej. Den har du rolig men något arbetsam. Ja, men ändå väldigt lugn jämfört med dagarna sedan vi kom hit. Alltså då har det varit... Ja. Jag måste bara visa er här. Vem ska du visa? Jag ska visa tittarna. Kolla, det här. Det är från en portugisisk... frukt Nesperas, japansk mispel, va? Ja, exakt. Och du sparade några kärnor från när du plockade de frukterna när du hälsade på oss i Portugal förra gången. Ja, så var det.
Just det, och sen satte jag 4 kärnor och det blev 4 små träd, men ett har dött. Ett har dött. Mm. Som tur är, för nu har jag 3 stora träd, jag tror de är 4 meter höga. Ja, men det ska bli så spännande att se dem växa till sig. Jag längtar ju till Portugal när jag ser de här fina. Och så ska jag visa er här inne i kylskåpet. Här har jag förberett lite overnight oats. Så blir det till frukost imorgon. Var är din? Var är sten? Borta. Var är stenen? Här är nog en sten. Där. Det här var sten. Enoch, han är en brun stenfas just nu. Alla stenar han plockar är bruna. Till frukost blev matcha latte och overnight oats. På overnight oatsen hade jag lite jordgubbar, mullbär och pumpakärnor. I hade jag bland annat kanel, hampaprotein och sojamjölk och lite kokossocker. Hampaproteinet, matchan, kanelen och kokossocker kan ni hitta på rekohyllan.se. Innan min frukost, men så står där inne, tänkte jag här i solen på gräset göra lite morgongympa och morgonyoga. Jag ska leka gammal tant när jag har gjort klart mitt hår så att det inte är i vägen. Så nu ska jag visa en jätteenkel men snygg frisyr som jag tycker är jättebra till vardags, för att håret är out of the way och man får inte huvudvärk som när man har håret uppsatt. För jag får huvudvärk om jag har mitt hår i en bulle eller en hästsvans för att jag har så mycket hår. Så det blir så tungt liksom. Så det här är en jättesnygg fläta. Det man nu gör när man borstat håret är att man gör en mittbena. Så nu delar jag håret, jag tror jämt i nacken, men... Okej, det... Jag har den till dig. Tack, tack. Jag har den till sen då. Tack, Josef. Okej, det man nu gör när man har delat håret, en jämn bena, så jämnt det går, att jag nu från här i mitten tar lite hår och liksom snurrar upp och så här. Så bara tar jag mer och mer längst hela vägen liksom. Snurra, snurra, snurra. Och nu kommer jag sätta det här håret i min mun och göra likadant på andra sidan. Nu så sätter man ihop de här bitarna i en tofs här bak. Jag ska börja med flätan. Så. Så då blir det så här. Och sen här. Håret så. Och det är att jag kommer slänga fram håret så här. Och så delar jag upp det i 3 bitar. Och så gör jag bara en vanlig liksom fläta liksom. Så tar jag en snodd. Här är blåa blåsippor och rosa blåsippor. Ja. Jag håller rosa. Sen ska vi åka till lekparken, Osiris. Så vi tar bara en liten myspromenad nu och sen... Jag såg kaninen. Ja, håll ögonen öppna kanske du ser den. Ja, nej, jag tänkte snabbt om man kunde ta höger här. Svanarna. Ja, man säger svanarna hör inte oss, tror jag. Ja. Ja. Okej, vem vill ha en banan? Okej.
ljus. Ja, förlåt, är det fjärilen? Nu står vi fjärilen här, farmor. Enoch, vill du ha en banan? Ja. Sen! Tyst nu, bror. Men här får vi prata, Siris. Kom igen nu. Fjärilar är i en annan dimension. Min lunch idag blev en god sallad med rökt tofu och rostade pumpakärnor som jag har rostat i Crearoms grönsaksbuljong som ni hittar på rekohyllan.se. När jag rostar pumpakärnor med den här grönsaksbuljongen så barnen blir helt crazy over it. Alltså de äter så mycket och det är så ett bra sätt för dem att få i sig järn. Sen tog vi bilen och åkte till mysiga Krusmyntagården som har ett litet café, de har en lekplats och en mysig liten butik där man kan köpa kryddor, dressingar och saker till hemmet och sylt och marmelader, godis, goda teer. Det veganska utbudet var inte jättestort på fika och så vidare, men annars så tyckte jag att det var ett väldigt trevligt ställe. Så jag rekommenderar er att åka dit om ni har vägarna förbi. Jag tog gurkor och en smoothie, en och chokladboll och Siris fick en klubba. Ja, och du är helt panikslagen. Ja, du ska få gunga. Yes. Köpte lite present till Solomons mamma. Han luktar jättegott. Han älskar te och den här juteblandning. Och till Solomon. Han älskar. Han kan trycka en hel snabb en kväll alltså. Lite mellanmål. Vetegräs. Tomater med rosa salt, peppar, oregano. Jag har ätit upp min mellanmål. Ja, du har redan ätit upp ditt mellanmål, ja. Efter vår lilla fikapaus så gick jag Enoch ner till havet och plockade och kastade stenar. Vad säger du, Enoch? Är det fint här? Fint med alla vågor. Den här hade jag glömt. Åkte hämta den på Krusmyntagården och nu så ska vi till en annan lekpark, en trollskog. Spännande. Klockan är typ 4:20. Life's good. Nu kör vi. Trollskogen hittar ni vid Väskinde norr om Visby. Vem vill leka på trollskogen? Jag. Enoch också? Ja. Gammal farmor, vill du leka? Ja. Ja. Ja, trollungar snabbträtt. Vad sa du? Det var ju hur mysigt som helst. Alltså, jag åker ju hellre hit imorgon än åka tillbaka till andra stället. Det här var ju mycket mer. Och du har hittat en sån där, du. Går det lätt att trampa med den då? Nej. Tycker du? Ja. Ja.
titta ju. Här fanns det ju nästan bara bilar ju. Ja, jag vet vad vi ska imorgon och säkert kanske lite på måndag också. På förmiddagen kanske. Ja, det kan vi göra. Men det här var liksom, det finns ju så mycket att göra. Så man som vuxen tröttnar inte heller liksom. Vill du ha, ska du ha alla de här? Så många, okej. Okay. Ser han bebisen där? Han bara, bebis. Kolla. Mamma, jag ja, men han kommer nog vilja, han tröttnar nog snart och vill ha sina bilar. Står du här och lagar mat? Vill du ha lite kottemat? Jättegärna. Och Siris? Sätt dig så får man och äta. Okej. Får man sitta här då? Ja, det får man. Det är så här jag tycker att en lekpark ska vara. Alltså kaos på ett bra sätt. Fullt med grejer och typ så här trä. Alltså inte så här för sterilt och typ städat och bortsopat och... Min mat! Åh vad gott. Tack så mycket, Siri. Det är min! Vad gör från din, förlåt. Ja, så ska jag lägga lite pinnar i? Ja, jag vill också pinnar. Ja. Tack. Nej, men det är så här jag tycker en lekpark. Du får lite barja, va? Ja, det vill jag ha. Barr. Jag älskar barr. Det är bra att pilla bort smuts mellan tänderna med sen. Nej, men... Det känns mer hemtrevligt, liksom. Jag har ju bara en lek. Nu får du lite barr. Och Siris. Ja. Kolla på det här. Kolla vem som tar Tinny en och kolla. Nej. Får den inte Tinny? Nej. Hallå, Enoch. Fick inte jag smaka? Är din mamma jobbig mot dig? Åh, får jag äta, tack. Åh, vad gott det var. Jag tycker om att leka med maten. Vilken kråka du har, Enoch. Hej. Är det dags att sova nu? Läsa stora det här boken. Ett stora boken. Ja, exakt. Prins sover redan. Mamma. Ja. Det räcker lite ut här. Det torkar fort. Ja, det gör inget. Visste du att i andra språk då finns det inget så bra ord som heter lagom? Nej. Vad ska man då använda för ord, tycker du? Då säger väl jag hej då nu för den här Gotlandsvloggen. Tusen tack för att ni tittade på den här videon. Glöm inte att trycka tummen upp. Och subscribe inte när jag gör det. Vad ska de göra, Siris, de som tittar? Precis. Peace and love. Det är det viktiga. Kärlek, eller hur, Siris? Kolla. Man kan göra så här. Ja. Tycker du att kärlek är viktigt och seriöst? Kan du vara lite där? Jag får lite. Nej, okej. Håll i. Ja. Kärlek. Peace and love. Hejdå.